bästa med att jobba som geovetare, tycker jag, för mig, är att få jobba med både naturvetenskapliga utomhusfrågor, att få vara utomhus, men också få sitta och tänka samhällsvetenskap. Jag är människa som både tycker om vad är behovet för samhället och vad är naturvetenskap. Att få vara ute på havet och undersöka havets botten. Och att både få sitta vid ett skrivbord och fundera på EU-direktiv, men också vara ute på havet och undersöka havets botten. I dagsläget på SGU, som är en myndighet som ska kartlägga Sveriges geologi, så jobbar jag i fält på somrarna, som vi säger. På SGU så är de många människor på somrarna ute och gör fältkartering. Alltså antingen på land och ute och undersöker berget eller jordarterna. Eller så är man ute på havet, som min enhet är då. Så då är man ute någon vecka var, några veckor varje säsong. Och tittar på havsbotten, där vi försöker kartlägga vad som finns på havets botten. Vi tittar inte på de hårda bergarterna, utan vi tittar på de lite lösare lagren. Både när det kommer till miljögifter och om det är vilken sorts kvartärgeologi det är. Det vill säga, är det sand eller grus eller morän? Och vad som har hänt? Vilka processer har pågått på botten? Så det är ju ett behov som finns i samhället att faktiskt undersöka. Och tycker jag ett ansvar som vi har i Sverige att veta vad har vi för någonting. Inventera Sverige utifrån alla möjliga, vad vi har för berggrund. Vi pratar gruva. Men också vad vi har under havsytan.